Stefan, har jag Sveriges största dokusåpadrottning får man väl säga, Baremiral. Välkommen hit. Men alltså David, det där är så taskigt för att liksom jag heter Baremiral nu, så här, inte Baren, du kan ta bort Baren. Ja. Ja. Just, Miral bara. Ja. Du dyker ju upp i många dokusåpasammanhang. Du har varit med i Baren 3 gånger och det är många som har anklagat dig för att vara lite kändiskåt. Men alltså David, hur kan jag vara kändiskort? Jag har aldrig sökt i Baren, jag har bara hamnat där. Hur kan jag då vara kändiskort? Kan du svara på det? Ja, men du var ju med på Big Brother-festen förra veckan till exempel. På kändisfesten. Ja, men alltså David, vet du hur roligt det var? Jag var i poolen med Larsa, vi badade och skvätte och så kom det bubblor. Och sen tänkte jag så här, jag ska inte visa tuttarna för att det var i pool. Och sen var jag i duschen och då så tänkte jag så här, okej, jag kan visa lite tutten då. Du verkar ju gilla den här uppmärksamheten ändå, att få visa upp dig och sådär. Och det är ju inget fel med det, men känner du att på något sätt att det är jobbigt att de anklagar dig för de här... David, jag är offentlig person, så här, för jag har så här, offentlighet så här, i kroppen. Och så här, till exempel i Turkiet, vet du hur stor jag är i Turkiet? Ska jag säga hur stor som helst? Vet du vem Robert Aschberg är? Ja, han har sagt, Miral, du kommer bli hur stor som helst. Ja, vad roligt. Men du, berätta för oss, hur var det på festen i Big Brother-huset, Miral? Alltså, David, vet du vad det är för skillnad på Baren och Big Brother? Nej. Nej, i Baren, då är det en bar. Så här, och Big Brother så är det så här en... Ja, så här ett hus. Fast, ja... Men så här och som en bradde. Ja, vad bra. Men då har vi rätt ut det. Skillnaden mellan Baren och Big Brother. Ja. Miral, tack för att du kom hit. David, jag är väldigt känd. Ja, det är du. Du är jättekänd. Jättekänd. Mm. Tack för att du kom hit, Miral. Och vi kommer säkert få se dig. Men jag är inte kändisfixerad. Jag är bara känd, men inte fixerad.